3-4 angreppslag, men det blir, han får ta för stor risk helt enkelt. Oj! Tipping. Mm, good. Yeah. Oh, I'm out. Taking form. Power driver. He's 12. Power driver. Backhand driver. 卫视体坛呢，继续为大家带来这一场中国公开赛。那，是的，张坤军，拉松的，金德秀，欢乐松的，出松的，还是多力的，铲车，金德秀，那特别马林把盘给拿松的。Battle because once again we have one European against one Asian. Han och Jörgen Persson försvann i gruppspelet. Appelgren var med i bordet. Det är ju uppgjorde på service. Det är kriget du går. Nej! Fungan var dumt. Det är pannkriget nästan. Matra i bort! Katsi kukunage. Det är kukunage. Det är kukunage. Det är kukunage. Det är kukunage. Ledningen med 2-1 i set, men det var klara siffror för koreanen i fjärde och femte. Marina 펑퍼짐하고 김태희 선수는 예리하고 날카로운 그런 인상 아닙니까? 내 찬스 잡았습니다. 다시 돌리기.